Goddag. Goddagens. Vem har vi framför oss? Emanuel Johansson. Okej, vad ska du sjunga för oss idag? Bob Dylans Knocking on Heaven's Door. Okej, varsågod. Mama, take this best for me. I can't use it anymore. Getting dark to see. Feels like I'm knocking on heaven's door. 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 Getting my wound in the ground. I can't shoot them and more. My cloud is coming down. Feel I'm knocking on heaven's door. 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 Ja du Emanuel, jag måste säga en sak, att det är roligt. Minimalism är en helt ny innebörd faktiskt. Mm. Det är aldrig sett något så minimalistiskt i hela mitt liv. Men det finns något sympatiskt ändå. Ja, men man tycker ju om dig. Stereotypiskt norrländska, man gillar dig. Man, det är så, du utstrålar ju någon slags... Men jag har en känsla att om du står på en scen och spelar en hel konsert och tar låtar, då kommer nog varenda rad i varenda låt levereras på exakt samma sätt. Det menar man att kalla minimalist. Mm. Det händer inte så mycket där. Du på scenen. Du har din egen skärm och den är liksom den här liksom småskaliga skärmen och sådär. Men jag tror att den kanske passar bättre för småskalighet, att du liksom är hemma och underhåller dina kompisar. Och... Tack för idag, Emanuel. Tack. Lycka till, Emanuel. Tackar. Hej.